Det här är en strykbräda med en bred strykyta som är perfekt för regelbunden användning. Och kvaliteten är fantastisk. Därför levereras denna strykbräda med en garanti på 10 år. Strykbrädan är extremt stabil och har ett metallstöd där man får plats med alla normalstora ångstrykjärn i en diagonal position. Det passar både höger- och vänsterhänta. Det praktiska bomullsöverdraget har ett elastiskt skumskikt och är utformat för att alltid hålla sträckt. Den smarta strykbrädan har en säkerhetsspärr som gör att den inte kan fällas ihop av misstag. Ett måste när man har små barn. Dessutom förhindrar låset i underredet att strykbrädan fälls ut av misstag. Den ånggenomsläppliga arbetsytan är 124 gånger 38 cm. Höjden kan justeras i 7 olika steg från 69 till 96 cm. Och dessutom finns utbytbara supersnygga överdrag som passar perfekt.